Hej! Vad heter du? Jag heter Moa Sjöberg och jag kommer ifrån Luleå. Luleå? Exakt. Härligt. Hur gammal är du? Jag är 16. Vad ska du spela för oss idag då? En låt med Jessie J och den heter Nobody's Perfect. Kan jag köra? Ja. Slut. When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone's listen. And that's where I seem to mess up, yeah. But I never meant to hurt you, yeah. The lowest sign that I learned to, yeah. Treat the people I love like I wanna be loved. This is a lesson I learned. I hate that I let you down, yeah. And I feel so bad about it. I guess karma comes back around, 'cause now I'm the one who's hurting, yeah. And I hate that I made you think, yeah, that the trust we had is broken. So don't tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect, no, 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 no. Fint. Tack, tack så mycket. Det som var häftigt med din röst var att den kändes... Alltså, man brukar säga att man träffar en vägg ibland när man sjunger. Och att de där väggarna kan vara väldigt nära. Men det kändes som att du hade väldigt lång väg till alla väggar. Så det blev väldigt mycket klang. Det blev väldigt, väldigt fint faktiskt. Det var lite unikt, måste jag säga. Det känns att jag har... Vad heter det? Gåshud. Gåshud, Fredrik. Jag tyckte det var väldigt fint. Alltså. Tack så mycket. Ja. Ska vi rösta? Jag kan börja. Jag röstar ja. Det var väldigt fint. Jag säger ja. Du har någonting väldigt personligt som du bidrar med när du sjunger. Och det är någonting som jag uppskattar. Och sen så kanske det var några grejer med rösten. Men det är sånt man kan arbeta på. Så jag tycker att du ska gå till Stockholm. Grattis! Vi tror på dig! Ja.